Tjenix. Anna, innan vi börjar, strumporna vill inte med nu. Nej, bra. Hallå? Nej, men vet du vad? Nu ska vi börja filma om en vecka just idag. Jag tänkte, vad behöver jag göra? Jag har självklart fräscha upp lite, köpt lite ännu mer table books. Och det som är så kul är att nu ser ni de här, jag har redan placerat ut kanske 3-4 stycken i huset. Men, bara som ni vet, nu blev jag helt plötsligt väldigt hästintresserad. Här kan man läsa allting om hästar om man vill plocka upp den boken. Väldigt, väldigt kul. Sen är jag lite intresserad av Paris såklart. Jätteintresserad av dekoration och bedding och allt sånt där kul. Men det som är också ganska viktigt när det gäller kaffeböcker, det är ju såklart ramen. Som jag till exempel har orange blomma i det här rummet. Då skulle den här boken vara där inne, så precis. Så vad säger ni? Ja, och ni vet att jag har den här grinden bara för att annars hoppar ju koppor på varenda kudde. Så jag tror att jag, mina vänner, One Man's Folly, kan, ja, 4 böcker är kanske lite väl, va? Men kan vara coolt, why not? Vad säger ni? Och sen vill jag visa er en ny grej som jag har inhandlat. Och det är då denna. Eller kan man se härifrån? Kolla vad fin. Den här ska stå, har jag köpt på Rogers Garden, som är en liten orkidé i den här snygga grejen. Och sen då den här blomman dör så kan jag byta ut den mot en annan färg så man kan liksom varva med färgerna. Jag håller på att springa omkring för fullt här i huset och förbereder för att ni alla ska få titta in i mitt hem. Så än en gång ha en jätte, eller hoppas att ni hade en jättebra Happy Monday. Och så hörs vi snart igen. Peace out.